Vem har vi här? Jimmy heter jag, 28 år, bor här i Visby sedan 14 år tillbaks. Okej. Okay. Född i Örebro. Ja, spontant känner jag att om du har gjort egna låtar, ja, så skulle man ju vilja höra, vill i alla fall jag, mm, höra dem hellre än en cover. Ja, men visst, jag kör jättegärna det. Vet du vad vi gör? Vi gör så här, vi börjar med den du tänkte först, ja, och sen kör vi en av dina låtar, så får vi höra både och. Super. Det är väl en bra, mm, kompromiss. Det tycker jag. Mm. Du, jag slänger ner en nyckel ifrån fönstret i köket. Jag bor fyra trappor upp och du är välkommen in. Massa skor i hela hallen, vid fläkten som röker. Det är fest hos mig ikväll och hela världen är min. Say oh oh yeah, sång på sång. Det ekar över hela staden, yeah. Say oh oh, något stort på gång. För det gick från gatan upp till hallen. Och grannarna klagat sedan kvart över tio. Nu är alla i mitt kök och jag är alldeles paj. Spela pappas skiva ifrån 69. De sjunger Gustav Rosson och Alvaro Damar och mig, yeah. Och marinér och marinér och marinér. Sänk även limen, låter alla sjunga med. Kan inte tänka, jag står bara här och ler. Säg oh oh yeah, sång på sång. Det ekar över hela staden, yeah. Säg wow, oh, något stort på gång. För det ekar från hela gatan upp till här. Alltså du är så förbannat trevlig som man har lust att slå till dig. Har du nog skiten i naglarna så ska jag säga, du sjunger bra. Ja, men vilken kontroll på rösten. Ja, han är jätteduktig. Men han vill ju ha lite mer... Det är så trevlig. Ja. Finns ja, det lite skit där också? Ja, det är klart det är bra, men det får ju inte vara heller för klämkäckt. Nej, det ska det inte vara. Nej. Får jag en av dina egna låtar? Ja, absolut. Det gör mig ingenting, då går vi in på allvaret då. Mm. Men ja, men har du många egna låtar? Ja, jag har en. Tänkte du önska en eller? Nej, jag kanske skulle önska då så att inte du kör samma... Inte glättighet, samma glättighet. Nej, men vänta nu, jag vill inte att du ska köra samma stil som du gjorde nu. Nej. För då kommer du inte övertyga henne, utan nu här vill du nog ha någon... Ta det rockigaste du har av dina egna låtar. Det rockigaste? Med lite så här... Det rockigaste? Eller, ja, men, alltså, det var Ralf som sa, jag är mer ute efter, jag vill inte ha det så klämkäckt. Nej, inte det klämkäckt. Du fick det låta lite klämkäckt. Du har en jättebra röst, men man vill ju ändå ha det här lite mera... coolheten i det liksom. Absolut. Jag tycker att du är jättebra i alla fall. Ja, det tycker jag med, men det handlar inte bara om att vara bra. Men jag känner något som heter filosofen. Vad sa du? Jag känner något som heter filosofen. Mm. Vi bara går utan några riktiga mål. Vi köper allt utan att vi någonting får. Man byter stil, sin profil, för att boosta upp sitt liv. Men du, jag pallar inte mer. Jag vill bara sätta mig ner. Jag känner att livet rullar framåt utan några problem. Men som en pjäs i ett spel är det lätt att hamna fel. Men du, Jag pallar inte gå. Vi har inget att förlora. Inga drömmar är för stora. Tack. Go. Jag tycker det här var roligare. Ja. Det tycker jag. Det blev inte lika klämkäckt. Jag vet inte varför det var klämkäckt i första låten. Det var så himla trevligt. Det var inte hans låt. Jag var beredd att plocka fram picknick och sitta och äta mackor och grejer. Ja, men det var ju inte... Det var inte... Vad är Jimmy heter du? Jimmy heter jag. Ja, det var inte Jimmys låt. Nej. Han fick inte sitt eget uttryck. Nu avbryter jag dig. Mm. Jo, det hör jag. Ja. Det här får du ett eget... Ja, men alltså, jag blir exalterad här nu. Ja. Du får ett eget uttryck. Jag säger så här, du efter har sökt lite överallt i Sverige så sticker du faktiskt ut. Sen är det frågan om man kommer gilla dig eller inte, men jag gillar dig för att skicka vidare till slutaudition. Tack så hemskt mycket. Får man krama dig? Ja, det är klart du får. Välkommen till slutaudition. Tack så mycket, Laila. Och tack så mycket, Ralf. Ja, inga problem, Jimmy. Det här var ju jättebra. Vilken kontroll du har på rösten. Tack så jättemycket.